Det handlar om Malmö, för det är värst här nämligen. De första 6 månaderna i år ökade ungdomsrånen med 50%. Här finns det 2 samhällen utan kontakt med varandra. Här bor de fattiga, de rika inte så långt bort, men ingen kontakt med varandra. Här kan man gå hela dagar utan att behöva använda svenska språket. Här är det vanligare att vara arbetslös än att ha ett jobb. Här finns inte mycket framtidshopp. Och resultatet är brottslighet. För några år sedan hade vi kanske tvekat att säga som det var med användande av rätt ord för att inte ge rasister och nazister vatten på sin kvarn. Det är invandrarungdomar som rånar svenska ungdomar. Men det är nog bäst att se den bittra sanningen i vitögat. Integrationspolitiken har fullständigt misslyckats. Jämför med Amerika, där jag för rätt många år sedan nu var som utrikeskorrespondent och journalist, då politikerna med kraft och ibland nästan med våld tog itu med att integrera samhällena, vita och svarta. Bussade barnen fram och tillbaka mellan skolorna för att åtminstone barnen ska få lära känna varandra ett tag under normala omständigheter. I Sverige tyckte inte finnas politiker med den kraften. I Sverige ligger ansvaret tungt på det svenska samhället som inte har släppt in invandrarna. Och vi börjar skörda resultatet. Malmö har blivit en tickande bomb. Länge var den ljusnande framtiden som allra mest ljusnande just i Malmö. För Malmö var Sveriges svenskaste, det vill säga modernaste stad. Per Albin kom från Malmö. Gustav Möller också. Socialdemokratin kom från Malmö. Malmö var samförstånd och storindustri och hämningslösa betongorger och cykelbataljoner av varvsarbetare. Kort sagt, framtid. Nu förknippas Malmö med socialbidrag, segregation och storhetsvansinniga byggprojekt. Andelen industrijobb är nu större i akademikerstaden Lund än i arbetarstaden Malmö. Nästan hälften av Malmös skolelever har invandrarbakgrund. Nästan allt är annorlunda, men en sak är sig lik. Malmö är fortfarande Sveriges svenskaste stad. Ingen annanstans är framtiden, både den mörka och den ljusa, så tydlig som här. Rosengård är och alltid varit på en och samma gång Malmös skyltfönster och skamvrå. Redan 1965 kallade Expressen Malmös brutalaste bidrag till miljonprogrammet för nybyggd slum. Idag är Rosengård gettot. Men när studentmössorna guppar som små kaxiga moln mot skymningshimlen och den albanska flaggan fladdrar i fartvinden, kan Rosengård också se ut som en film av den där sorten som brukar handla om hårda men charmiga invandrarkvarter i New York, och har Robert De Niro i åtminstone en av rollerna. Somliga av dem som växer upp här spelar sina roller med smittande men kanske inte helt stilsäker entusiasm. Ser du någon svensk som kommer här så skjuter de direkt pistol, allt. Jag tror inte på. Jo, det tror jag på. Till exempel om det är någon som råkar här, vet. Så är det bara att dra upp telefonen i samtal. Kom här nu, annars är det kört. Stäng av telefonen, så ser man de kommer på 1 minut. Nu har jag bara talat om det här, det har varit mycket skriveri. Ja, det är bra nu alltså. Det är bara vi skojar att det är slagsmål och sånt. Det är bra på Rosengård. Vad ska ni göra när ni blir stora då? Jag ska arbeta. Med? Jag ska arbeta med allt möjligt. Jag ska arbeta med taxi. Ja, taxi? Ja. Jag ska arbeta med något bra. Att min liv ska funka bra. Vi sett att jag stör, men han ska bli en knarkare. Ja, vad ska du bli då? Ja, jag ska bli överdosare. Vad ska du? Nej, vad ska jag? Jag ska bli en taxichaufför. Nej, men jag tänker säga er, jag ska bo verkligen i bokskogen. Där ska min framtid vara. Eller hur? Ja, det kan man tänka sig. Det är möjligt. Varför just i bokskogen? För det är bra, det är mycket skog. Mycket skog, solen skiner inte så bra där. Brukar ni vara där då? Ja. Ja, såklart.
Nu som då drömmar om framtiden och mardrömmar. Malmö är en stad av svart och vitt. Sveriges mest spännande stad, min hemstad. Här kan man stå på den så kallade T-bryggen, Rosengårds sommarförlängning ut i Öresund, och spana in mot Ribersborgstranden, Malmös Venice Beach, där sammanbitna svenskar övar folkdans under mörknande skyar. Malmö är en stad av märkliga möten och samtidigt Sveriges mest segregerade stad. Här byggs bron till kontinenten. Men här finns också stadsdelar som saknar fast förbindelse med resten av Malmö, ja, med resten av Sverige. 90-talets arbetslöshetskris fick broarna att kollapsa. I Örtagården, ett bostadsområde i Rosengård, sjönk andelen invånare med jobb från 59% till 22%. I Törnrosen, Rosengård också, från 68% till 16%. Och i Herrgården, också det ett område i Rosengård, från 55% till 8%. Där har färre än var tionde vuxen ett arbete. Det normala i Rosengård är att inte ha ett jobb. Att inte ha en plats i samhället. Att inte själv bestämma över sitt liv utan vara beroende av och utlämnad åt bidragssystem och sociala myndigheter. Enligt en rapport från kommunen och länsarbetsnämnden är den så kallade förvärvsfrekvensen, det vill säga andelen vuxna som har ett jobb, dubbelt så hög bland malmöbor födda i Sverige som bland malmöbor födda utomlands. Apartheid på svenska skapas på arbetsmarknaden.